fint alltså. Riktigt härligt. Ja, det fanns ett jobb på där var tidigare. Nej. För jag är runt på. Jaha, ja, ja, okej. Okay. Så där försökte du till badhuset då? Eller i alla fall, du sitter inte och kollar någon serie eller något sånt på telefonen direkt. Så menar, kollar man så gör man ju vad man kan liksom. Ja. Men det är på vardagar så är det ju mest bara för... Det är så, ja. Men det är några som spelar redan, eller? Det måste vara några där. Men det säger jag, ja, precis. Men det är ju mycket testspelare. Ja, vad fan. Det är ju 6-7000 och semester. Ludvig Rodin, vet du kanske mer? Nej, faktiskt inte. Spela i Hörje Finland. Åh, oh, fan. Eller så trivs han så jävla bra så att han stannar på alltid. Ja, finns de som är när det blir fel. Ja, det finns ju fel där, absolut. Han springer för fullt nu, Kalle, så det ser ändå ut som det tog sig. Ja, på det viset är det bra. Ja, alltså så mycket man är. Ja, det är det.